Det är helt rätt. Vi tar ett par ord här med. Gratulerar till tredje segern. Ja, nej, men det är ju fantastiskt. Alltså det... Ni hittar till vinnarcirkeln i alla fall. Ja, precis. Nu har jag tagit in drinkar också, så nu börjar vi riktigt på topp. Alltså. Kan ni fira? Ni har verkligen någonting att fira. Vad säger du om Pop the Music idag? Jo, men alltså start, han såg ju jättebra ut i provstarten, så att det fick man ju upp förhoppningen. Men nu, Normos trodde man kanske inte man skulle rå på, men det löser sig. Såna här dagar för er, ni äger väldigt många hästar och har varit med mycket och länge. Men vad betyder det ändå att få en trippel så här? Ja, nej, men det är ju kul bara att ha starthästar, sen att de vinner, det är ju jättekul att det tre vinner, det kan man inte tro riktigt. Sen är det klart att fick vi stryka Barbro Kronis imorgon, så att imorgon får vi fokusera på annat. Ja, men då kan ni fira desto mer idag. Tack. Mark, hur var det här? Jo, men det var kul. Nej, man kändes bra hela vägen och sådär. Visste väl inte riktigt hur jag skulle göra från start och sådär. Man vet inte om de öppnar, men han öppnar så pass bra och ja, då fick jag väl lite feeling att vi kör i ledningen. Så att vi testade där och ja, känns bra hela vägen, gjorde han. Sen Magnus häst var ju bra helt enkelt. Det var därför det varit hårt. Ja, hårt över mållinjen. Hade du segerfeeling eller torskfrossa? Nej, men det kändes som att jag var första mål, det gjorde det. Om du ska berätta lite om Pop the Music, vad skulle du säga då? En väldigt snygg häst som vi köpte här på auktion för 2 år sedan. Ja, och han har ju varit fin hela vägen, men kom igång lite sent. Jag har väl strulat lite grann med han under året, men nej, ja, han har ju kropp och allt för att kunna utvecklas till en fin häst. En häst du har tro på? Vad sa du? En häst du har tro på? Ja, absolut. Grattis till en fin dag. Tack. Säger vi till Marcus B. Svedberg som själv styrde in Pop the Music till seger.